Hej, Lasse Forseth, Manpower Group här. Varje kvartal så gör vi en så kallad arbetsmarknadsbarometer. Vi gör den både i Sverige och vi gör den också globalt. Jo, förra undersökningen som var Q1 så var indexet 6. Nu går det ner lite grann i Q4. Inte mycket, men nu är indexet 4. Så att det är en lite mer försiktig attityd, men fortfarande är den positiv i sin helhet. Så att där ser vi då, och då vill vi då fundera på var, eller fråga var finns jobben? Jo, då tittar vi geografiskt först. Och då vi ser att det finns en kraftig tillväxt i norra Sverige och åt andra hållet i Skåne. Och sen har vi en rangordning på mellersta Sverige, östra Götaland, västra Götaland. Och Stockholm är lite försiktigt i den här undersökningen. Så att det får vi då se vad verkligheten blir när vi har Q2 bakom oss. Vilka branscher finns det då de största jobbmöjligheterna? Och jag bara tar några stycken i toppen där, så ser ni att det är hotell, restaurang, finans, försäkring, energi, handel. Och därefter så är det då en fallande skala. Sen finns det några branscher som har det lite jobbigt just nu. Och offentlig verksamhet är en av dem. Gruvnäring och byggverksamheten är försiktig när man ser Q2. Det här är då Sverige. Hur ser det då ut globalt? Ja, det är nästan så det blir lite tjatigt att komma tillbaka till Taiwan, USA som har starka tillväxtmotorer. Och sen har vi då Italien och Brasilien som då är de länder i undersökningen som har en negativ tillväxt. Men vi kan väl sammanfatta med att säga att både globalt och i Sverige så är det en försiktig optimism. Så ska jag nog vilja uttrycka det när vi ser på en generell liten övergripande nivå. Om ni vill veta mer om den här undersökningen så är ni välkomna att gå in på Manpower Groups hemsida www.manpowergroup.se. Och vill ni veta var de exakta och de detaljerade jobben finns så är ni välkomna att gå in på både Manpowers och Experis hemsida. Så tack för mig!